helst att se dessa gamla klinoder ut på folkracebanorna. Och se vad man kan göra. Sedan så sprider de sig i en hög kan man väl säga, utan det blir två stycken bilar som står där i det. Och det blir också en rosa. Det är rosa där som har en del just nu. Hemma står ni från Borberg. Ja, det är stor nummer 11 där. Det är rosa Andreas som står in den där. Placeringen utav den här jävla militärbil, men järnbefriad är det. Dum huvud. Järnplats, så blir det nummer 18, Kenneth Karlsson ifrån Järnåsen.